ska vi ta oss till Peter och samåka till Borås. Det är ju lite spännande. Vi ska köra ihop dit in. Det blir lite roligt. Ska också se om han har någon något grovt spännband som jag kan ha på maskin. Kör vi ut här. Kommer det regn givetvis. Det är klart. Mot Peter Parker. Vad tror du, Peter? Du tror att det går. Ja. Välkommen till mitt söndagsnöje. Ja. Och jula till Borås på söndagar. Men nu får vi ju åka karavan. Ja. Ja. Vi ser om vi ska snabbast. Ja. Ja, vi får se om den här blir varmare. Men nu har du gjort lite söndagsservice. Ja, jag tror jag vet vad som mindre var innan. För mitt kyl var nästan helt gängigat. Oh, fan. Så jag har blåst rent där med hetvattentvätten. Kanske ju skillnad. Ja, vi får hoppas. Men vi rullar, la. Jag ligger efter dig. Ja. Ja, kör vi. Jag bestämmer takten. Ja, det gör du. Bra bötet. Jag har sagt att du är snygg bakifrån. Du med. Tack. Det möter jag. Jag menar så att du också säger det. Jaha, ja, ja. Du är så underbar, Peter. Så ödmjuk. Ja. Ja. Ja, men vi kör emot Borås nu då. Ja, vi kom till Kilakorset. Det kom inte längre. Välkommen till Herre ditt liv. Ja. Vad gör du, Peter? Grejer lite. Är det motortvätt på G? Ja. Jag ville komma in till stan och vara fin. Ja. Nej, inte coolerslangen till turbon. Jag ville släppa iväg lite. Så jag blir av med nästan alla mina hästkrafter. Jaha. Uh-huh. Så är det ju här, vet du, nedanför turbon här. Ingen hästar. Ni kan se där, men där har vi en liten slangejävel. Ja. Den ska sitta på turbon här nere. Och den är nu också full av olja. Eller inte full olja, men nersprutad med olja. Men det finns ju en bra grej med detta. Så den kommer glida om en gång om vi inte torkar den. Vad finns det? Vad är det för bra med detta då? Det var att jag var lite småhungrig innan. Och då kom vi hem till Peter och fick jag ju lite mat i magen. Och jag var skitnärig, så ja. Det passade perfekt. Tians hilsa. Tians hilsa. Alltså, hoppa ner här utan att flera. Och break cleanen. Break clean ska du ha. Här. Varsågod. Trase, vill du ha det? Ja, det kan vi. Där. Och så ska vi ha tians nyckel. Vad sa du? En liten... Liten hylsa med en liten förlängare och en liten spärr. Tian är borta. Nej. Det satte jag ju fan precis i. Tänk vad arg du hade blivit. Ja. Jag blir aldrig arg. Nej. Nej, ja, nu har jag sagt detta 3 eller 4 gånger. Ska det ändå gå i motvind kan det lika gärna blåsa upp till storm. Tanken är ju att han ska vidga sig. Ja, men är det där mutta då som... Jävla konstigt. Är det varmt? Nej, det är inte så varmt. Det var bra. Jag behöver rensa den, eller torka av den även från olja där nere. Nu är ju ingen fördel att vara onödigt stor.
Nej. Och så är det här problemet med att det är för lite. Vi kör då. Ja. Ja, men det här är väl livet på en pinne, tänker jag. Ja. Det knät gör med att jag får smaka på kaffet en gång till. Ja. Bli maskinist. Det blir kul, sa de. Köp en egen maskin. Du har ändå inget annat för dig på söndag, då. Vad sen då? Gunga till Johan. Och fick jag dricka kaffe? Ja, det fick du. Jag dricker kaffe. Och läser en bok. Så håller du på så lucka. Men på lördag då? Då, fan. Om vi bara dricker kaffe kan vi lika väl ta bilen. Men nog i alla fall. Dricker vi kaffe och läser en jävla massa böcker, för han skriver själv. Det är nog fan bland de bästa sketcherna. 1,99. Säg mig, farbror. Hur kunde du bli så gammal? Ja, det vet du fan, men det har tagit en jävla tid. Är det inte dyrt att skaffa sig med barn? Nej, vi gör dem själva. Nej, fan. Måste ha lite roligt med åt eländet. Kan jag göra något? Nej. Jag kan stå här så dummer ut. Åh, herregud. En jävla god söndag då. Ja. Det tror jag inte spöregnade som det går. Eller har gjort innan idag. Innan idag. Klart det fattas bara. Står vi här i regnet om 40 minuter. Jinxa inget. Nej. Jag ångrar ju lite från den här. Ja, det är klart. Tänk, ja, har vi lite publik här med Peter? Kommer det några bilar här som åker? Helvete! Då är det där röret, och så ska vi ha den på rätt håll och på rätt ställe. På rätt slang. På rätt slang, ja. Det är trångt där nere. Framförallt så hade det varit gott med en näve till den där nere. Så få på den, för det är jävla med precis att han vill. Men vill du ha min hjälp? Jag vet inte riktigt vad du kan göra. Det kan finnas här för dig. En bil. En Audi, blå. Nej, det vet jag. Jag såg bara två röda lampor. Men kan jag lysa eller kan jag... Nu är hon på. Är hon på? Jagga bil. Ja. Det läser om någon... Hur mycket? Något helt annat. Vill du ha lampa eller ser du? Vad i helvete, det är knappt att se vad det är du har gjort. Mm. Jag går ju i golvet där och så ner till laddkylet där bort. Så du. Håller han så. Annars är det bra, Peter. Det är fint. Du ser så vilken god ergonomi. Ja, även. Du ser så långfinger med som jag inte känner mig. Och tummen som inte går att böja. Ja, den har flugit då en gång, va? Det är klart. Det skulle vi ju lagt något emellan, Peter. Eller är det för sent? Nu har vi inget att lägga i något. Det är det, Max. Oh, men om detta händer igen. Så har vi grejer. Jo, men då får vi stå här i en timme till. Ja. Vi ska inte släppa den och försöka lägga den emellan. Men vi har inget att lägga emellan, det måste bli tätt med. Tätt, ja. Men alltså mellan slangen och skärmklämman. Så det blir liksom mer... En iPhone-laddare eller något. En viselring eller?
Nej, men jag... Du tror på detta, menar du? Ja, jag rengjorde det väldigt mycket nu, så nu blir det strävt. Både insidan av slangen och turbon. Det kan inte annat än gå åt helvete. Nej, jag menar det. Så är det. Men... Du tar det ner där på ett något enkelt sätt. Eller säkert sätt. Ja, det är ju det. Dan. Dum. Dan. Dan. Och så kameran. Vrider den bara vänster och så fingret emellan i gummit där. Ja, du vet hur man gör. Det kan vara det jämligaste då. Vi vrider igång fanstyget. Ja, gjort. Ser att det är att börja använda lite hydraulik för att få den upp turbin. Ja, då står vi här på 27an och hoppas att livet fungerar. Ja, så länge sitter den fast ändå. Ja. Vi satsar. Vi kör. Vi kör. Vi rullar. Yep. Nej. Oj, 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 oj. Så bra, Peter. Ja, nu är vi inne. Ja, bra. Ska Peter ställa sig till rätta. Nu kommer Sandra och hämtar oss nu. Hans underbara fru. Då är det ju så här att imorgon så åker jag och Peter in ihop. Vi ska inte vara på samma ställe och jobba. Men vi åker in ihop på samåker. Jag ställer min bil på arbetsplatsen, så följer jag med han hit och så tar jag maskinen upp. Det blir bra. Och imorgon ska ni också få vara med givetvis. Det blir lite roligt. Vad är hon? Klockan eller Sandra? Nej, klocka. Ut. 9:55. 9:55. Mm. Det är en sån här god kväll du har det. Det var varmt och gött. Hä? Oj, just det. Dra lite. Ja, ta gärna lite. Stoppa en häst där med. Det är konstigt att inte jag fått nyckeln in till detta stället. Efter 2,5 år. Ja. Du är inte riktigt betrodd, Peter. Jag har inte frågat om någon nyckel heller. Nej, det är sant. Bra skopa. En jävligt bra skopa. Kan undra vem det är som äger landet. Det är nästan bättre att vara utan tröjan, tror jag. Är det så? Innanför. Ja. Inte så dåligt.
Ja, nej. Vi ger uppet. Ska vi gå till McDonald's eller? Ja. Men Sandra är snart här va? Oh. Tänk vad skulle vi göra utan dig Sandra? Nej, det gick ju hur bra som helst. Nej, ja. Oj, här var det varmt.